Tvärgruppsövning. Det är inte alltid nödvändigt att alla diskussioner i klassen sker inför läraren. Eleverna ska utveckla sina förmågor när det gäller att berätta, förklara, ställa frågor, analysera och så vidare. En övning som gör att fler elever är aktiva under lektionen och får möjlighet att träna förmågor är tvärgruppsarbete. Börja med att placera eleverna runt bord i grupper om 4 till 5 elever. På varje bord ska det finnas ett stort ark och en ask kritor. Eleverna får en fråga att fundera över. Frågan ska vara öppet formulerad och leda till att eleverna måste prata med varandra. Vi kan ta exemplet: hur tror ni växthuseffekten fungerar? Diskutera nu med varandra hur ni tror att det förhåller sig. Vad har ni hört för förklaringar? Hur kan det hänga ihop? Varför heter det egentligen växthuseffekten? Tanken är att eleverna ska konkretisera sina tankar om växthuseffekten i en skiss. För då blir det tydligare för dem vad de tror sig veta och vad de faktiskt inte vet. Det är viktigt att eleverna förstår att de i detta läge håller på att ta fram en hypotes för hur de tror att växthuseffekten fungerar, och alltså inte att det behöver vara rätt svar. Att de tvingas argumentera i små grupper gör att de måste fundera igenom sin föreställning ordentligt. Efter en stund låter man en elev sitta kvar vid varje papper medan övriga elever sprider ut sig vid de andra papperna. En av er ska nu sitta kvar vid bordet medan de andra sprider ut sig på var sitt av de andra borden. Den som sitter kvar berättar om gruppens hypotes och ni som lyssnar får gärna ställa frågor. Uppgiften här blir att den elev som sitter kvar vid pappret ska berätta för de andra vad de ser framför sig på pappret. Alltså berätta om den hypotes som ursprungsgruppen tagit fram. Uppgiften för eleverna som lyssnar blir att fundera över sin egen hypotes och se om de tror att de behöver korrigera den. Tvärgrupperna flyttar sedan till nästa bord och där får den som ursprungligen satt vid det bordet berätta vad man ser. Eftersom det kan vara olika många i ursprungsgrupperna kan man hamna vid ett bord där ingen i tvärgruppen har varit med och ritat. Då får gruppen helt enkelt genom diskussioner försöka förstå vad de ser framför sig. När alla grupper varit runt vid alla bord träffas man igen i ursprungsgrupperna för att förbättra sin hypotes. Då kan det vara på plats att låta eleverna söka information i andra källor. De vet nu mer om vad de vet och kan och framförallt vad de känner sig osäkra på. Efter ett sådant här tvärgruppsarbete är det viktigt att låta eleverna berätta om sina hypoteser och utgå från dem i den fortsatta undervisningen. Vilka är de kritiska aspekterna för att eleverna ska förstå växthuseffekten bättre? Vilka förenklingar i modeller av växthuseffekten har lett till förvirring? Under tiden som ni redovisar här framme nu så ska vi försöka samla ihop alla frågor vi har utifrån era presentationer. Jag vill att ni hjälper mig med det. Ställ alla frågor ni kan komma på som rör växthuseffekten. I detta skede är lärarens roll oerhört viktig. Elevernas kunskaper i ämnet måste hanteras respektfullt men struktureras och belysas så att eleverna får en tydligare bild och förståelse för det man diskuterar. Frågorna man samlar upp har man sedan som utgångspunkt för att fördjupa sig i ämnet.